Hej och välkommen tillbaka till kanalen. I den här videon tänkte jag skulle prata om bogvisiret och vilka skador som finns på det. Men även de skadorna som finns på förskeppet. Och är du intresserad av det jag har att säga och kanske kommande videor också, så glöm inte att prenumerera så missar du inga videor som jag gör om Estonia-katastrofen. Den 18 oktober 1994 lokaliserades visiret av det finska fartyget Tursas. Och JAIC då, haverikommissionen, bestämde att man skulle bärga visiret för att kunna studera det noggrannare och se vad som hade hänt med det. Efter ett par misslyckade försök så lyckades man till slut bärga bogvisiret den 18 november 1994. Och efter man hade bärgat det så tog man det till Hangö i Finland. Vill du läsa mer om hur själva bärgningen av bogvisiret gick till, så rekommenderar jag att du tittar i den här boken. Det här är Nordisk kriminalkrönika från 1997. Och där är det ganska bra beskrivet hur det gick till när man bärgade bogvisiret. Och det var fartyget Nordica som bärgade bogvisiret. Den här finns som ljudbok på bland annat Bookbeat, eller så kan man ju säkert låna den i något bibliotek. Och när man hade fått upp bogvisiret på land så började man ju undersöka det. Och det första man kunde konstatera var att båda låsöronen som satt på sidan av visiret, på insidan så här, så satt ett låsöron. Och båda de var avslitna både på styrbordssidan och på babordssidan. Och de här låsöronen syns på filmer från vraket. De sitter helt enkelt kvar i sina låsbultar på vraket, så de slets loss från bogvisiret. Och de båda hydraulcylindrarna som lyfte bogvisiret när det var i hamn, de var fästa så här kan man säga, så lyfter de upp visiret på det sättet och sänker ner det. Båda de hydraulcylindrarna sitter kvar på visirets gångjärn. Och båda de här cylindrarna hade slitits ut ur skrovet där de var fästa då. Och styrbords hydraulcylinder, den som alltså sitter på höger sida av bogvisiret, är en aning böjd. Medan babord är mer eller mindre helt indragen och verkar ha slitits rakt upp ur skrovet. Fram på bogvisiret, jag ska visa på modellen här. Fram på bogvisiret på styrbordssidan, alltså på höger sida, så finns det en intryckning, en buckla. Och den kommer sannolikt från när visiret tippade framåt och slog i bulben och sen försvann ner i vattnet. I bucklan hittade man blå färgrester och det är från bulben då, från den var målad blå. Så det tyder på att bogvisiret har slagit i bulben innan det har fallit av helt och sjunkit i botten. Båda gångjärnen som satt längst bak på bogvisirets armar är sönderslitna, och det ena styrbords avslitna gångjärn kan man faktiskt se på Museum Vrak där jag var för någon månad sedan. Jag gjorde en video om det också som du kan se om du vill göra det. På visirets insida så fanns det ett antal skador, bland annat på den översta tvärgående balken eller ribban eller man ska säga, så finns det märken efter att rampen har legat emot. När bogvisiret förflyttade sig framåt så drog det med sig rampen som tippade ut och landade på den här ribban då och har legat emot och skavt där, så där finns det märken. Och det finns även märken på insidan högre upp på visiret som indikerar på att rampen har tagit i väggen där kan man säga och skapat märken och skador. Och låsöglan som satt längst ner på visirets botten, den som atlantlåsbulten gick in i, den öglan är sned och utdragen, så den har blivit den är inte helt demolerad, men den har blivit böjd och skadad när visiret utsattes för de här våglasterna. Det finns som sagt ett antal skador på bogvisiret, men några skador som inte finns som kan vara värda att notera, det är faktiskt skador på bogvisirets akterskott, både på styrbordssidan och på babordssidan. Det intressanta där är ju att skadorna på förskeppet på Estonia, både på styrbordssidan och babordssidan, har kraftiga skador. Men dessa skador, det finns alltså inte några motsvarande skador på bogvisirets aktraskott. Vilket det borde göra om de här skadorna hade uppkommit när bogvisiret fortfarande var stängt så här, när de här båda sidorna låg emot varandra. Och har du följt med i alla turer kring Estonia och Jutta Rabe, så vet du att Jutta Rabe plockade metallbitar från styrbords frontskott på fartyget, och de här metallbitarna lät hon analysera hos lite olika institut för att hon tänkte att det där hålet hade uppkommit genom en sprängning, att det var en sprängskada. Och det var vissa institut som kom fram till att det var en sprängskada, och så var det några andra institut som kom fram till att det inte handlade om sprängskador. Men som jag tänker nu är att om styrbords frontskott har det här stora hålet och det skulle ha skett en detonation när bogvisiret ligger emot så här, så borde det finnas skador på bogvisiret också, och det är det inte gör. Jag tolkar de där skadorna på frontskotten, både styrbord och babordssidan, som skador från hydraulcylindrarna. Hydraulcylindrarna hade sina fästen i ett litet rum bakom där, och när bogvisiret öppnades och till slut började falla framåt så drogs de här cylindrarna genom fördäcket
genom en däcksbalk och sen en bit ner på frontskotten då. Och styrbordshydraulcylinder, som jag sa tidigare, så är den lite utdragen. Så den har förmodligen suttit kvar längst i fartyget och orsakat ett större hål när bogvisiret hängde, kan man kanske säga då, på den här hydraulcylindern och rörde sig fram och tillbaka, så blev det större hål. På babordssidan så verkar det som att hydraulcylindern hade släppt ganska snabbt och drogs ganska fort genom frontskottet och sen hamnade på utsidan. Och därför orsakar den inte samma typ av skada som på styrbordssidan. Så det är så jag tolkar de skadorna. En sprängskada på styrbordsfrontskott med den här utfläkta plåten som resultat borde ju, som jag sa tidigare, ha gett en motsvarande skada eller någon form av skador på styrbordssidan på bogvisiret på det aktra skottet. Men som jag sagt nu så finns det inga skador, alltså det är vitt och slätt. Så hur är det då med undersidan av bogvisiret, alltså den delen på bogvisiret som har legat mot förpixdäcket så här? Jo, den undersidan är ju helt demolerad och förstörd. Och haverikommissionen har kommit fram till att det skedde när bogvisiret öppnades och slog neråt mot förpixdäcket så här ett antal gånger. Då demolerades undersidan. Varvets expertgrupp håller inte med riktigt om det scenariot, utan de tänker sig att bogvisiret har öppnat upp så här, hoppat framåt en liten bit och sen slår mot förpixdäcket och på det sättet demoleras, och den här då stävskenan som ligger längst ner mot förpixdäcket trycks bakåt av den kraften. Och det är just här som Lars Ångström då och Focus Estonia har låtit analysera bitar ifrån och då kommer fram till att de här delarna skulle utsatts för hög värme som då eventuellt skulle kunna tyda på en detonation. Så hur ska man förklara alla de här skadorna då som finns på bogvisiret? Jerks förklaring är helt klart sannolik. Den förklarar att bogvisiret slogs uppåt och på det sättet slets låsen bort, atlantlåset böjdes uppåt och till slut så bröts gångjärnen sönder, de som sitter längst bak på bogvisirets lyftarmar. Varvet håller inte riktigt med om den ordningen när det gäller hur bogvisiret havererade. De anser att det första som brast var gångjärnen på däck och sen så föll visiret framåt på det sättet. Och i den här rapporten från 2007 som är gjord av MacGregor så tänker han sig att det var först babords gångjärn som brast, sedan låsen och sist styrbords gångjärn. Men alla de här tre har gemensamt att bogvisiret sedan faller framåt. Och tar vi med Lars Ångströms teori om att det skulle ha skett en detonation på bogvisiret eller under bogvisiret, så följer den i princip samma scenario sen också. Om det sker en detonation som förstör lås och annat så kommer bogvisiret förr eller senare att falla av. Och då följer det ungefär den officiella slutsatsen om hur bogvisiret havererade. Så alla de här 4 förklaringarna slutar ju i princip på samma sätt, att bogvisiret faller framåt och ner i havet och försvinner. Och på det sättet drar upp rampen. Det var det jag tänkte att jag skulle prata om idag. Om du vill läsa mer om bogvisiret och hur det havererade så rekommenderar jag förstås JAIC-utredningen. Men även varvets rapport som finns på nätet. Jag har ju länkat till båda här nere som du kan titta på själv. Tycker du att det var en intressant video? Lämna en tumme upp. Och vill du inte missa mina kommande videos om Estonia så glöm inte att prenumerera. Tack så mycket för att du har tittat, så hörs vi i nästa video igen. Ha det så bra. Hej då!